Hallå gänget! Idag ska vi filma en video där jag använder alla mina favoriter från en av mina favoritmärken Isadora. För de som inte vet, alla vet vilka Isadora är. De säljs överallt, de finns överallt. Det är ett svenskt märke, de är till stor del veganska, de är cruelty free, vilket innebär att de inte testar på djur. Jag har använt dem i så många år och de senaste åren har jag även jobbat som UGC creator för dem, vilket innebär att jag skapar innehåll, videos, som bara postas på deras kanaler. Det kan vara utbildande saker, det kan vara om nya produktsläpp, det kan vara vad som helst. Och jag kan deras sortiment in och utan till. Och jag har testat det mesta. Och det finns så jävla mycket bra som jag tycker att folk inte pratar om till ett bra pris. Så idag ska vi gå igenom mina favoriter. Det finns säkert saker jag har glömt. Men då får vi väl filma till video eller någonting. Jag ska bara sätta upp mitt hår. Ursäkta, hur fint blev mitt hår idag? Jag lockade det med plattång och jag har liksom hittat en ny teknik som gör att det känns lite så här blowout känsla. Så se till om ni vill ha en liten hårvideo. Men gud, alltså, så, jag får aldrig de här funka. Jag fattar inte hur de sitter på folk. Kom igen nu. Eller har jag bara dåliga klämmor? All right, så vi kommer börja med Wake Up The Glow Foundation och Concealer. Det här är en av deras senaste släpp. Jag kommer börja med att applicera concealern för jag tycker om att låta den torka ner lite. För det innebär att när den blir mer trögflytande så kan jag använda mindre produkt som täcker mer yta liksom. Och mindre produkt innebär ju att det med mindre sannolikhet lägger sig i creases, att det... Sen så kommer jag även använda mig av Wake Up The Glow Foundation. Jag ska bara hämta en borste. En sak som ni ska veta, det är att Isadoras borstar är så jävla underskattade, men jag ska hämta dem. Give me one second. Jag tror att alla mina är smutsiga tyvärr. Jag är ju sådär bra på att rengöra mina borstar. Okej, fan, jag har ingen ren sån tror jag. Eller är det en sån? Nej. Okej, de har en face buffer brush. Vilket i stort sett ser ut som den här fast den är liten. Så den ser typ ut. Så. Jag kan lägga in en bild på den. Jag har 3 stycken där borta men alla är smutsiga. Jag vill inte använda smutsiga borstar idag. Jag gillar att använda en borste med den här foundationen. För den är ganska lågtäckande. Jag tog 2 pumpar. Och det ger mig lite mer täckning. Gillar du lågtäckning så använder du såklart en blöt svamp. Det här är färgen 5N. Den är perfekt för mig nu. Och den funkar även när jag är lite mer blek. Jag bara buffar in den med den här borsten. Jag har ju då gjort min hudvård såklart, så att jag har ingen primer på mig idag, men jag har toner, SPF, på mig under. Kolla hur lätt den bara smälter in i huden. Alltså den här foundationen är ändå som sagt deras nyaste släpp och den är verkligen en jävla pärla. Jag tycker typ inte att den är så glowy. Den ger ju ett fint naturligt glow, men det är ju inte så att man ser highlightad och så ut. Och jätteglowy som man gör av vissa foundations. Jag använder denna på min tjejkompis Matilda som jag sminkade i helgen till hennes bröllop. Det är så naturligt och fin på hennes hud. Där har ni den. Typ ganska låg täckning, går att bygga upp till medium. Så fin finish, sitter så fint på huden under dagen. Den är amazing. Nu när concealern har fått sitta lite så blandar jag ut den med en blöt svamp. Samma sak här, så himla fin. Som ni ser att det finns en liten... Jag gillar liksom när man får en sån här litet lyster under ögat. Jag gillar inte så matta concealers. Utan den här ger liksom ett väldigt naturligt lyster. Men som ni ser, fint med täckning. Den här färgen 5N än en gång är... Så jävla bra. En är då neutral. Så jag har 5 neutral på både under ögat och på ansiktet. Och det har de gjort med mening för att det ska vara enkelt att hitta sin match. Så när man väl hittar sin concealer så vet man liksom vilken... Eller när man hittar sin foundation så vet man vilken concealer man har också. Mm. Sådär. Då är basen gjord. Sen då? Nej, jag tog inte med. Jag tog inte med bronzer. Nej, jag måste gå och hämta en bronzer. Okej, okay. Det här är deras klassiska bronzer. Den har de haft i år och dagar. Den har bara en liten ny förpackning. Och jag fick den här nya förpackningen i veckan, så den här är helt ny. Men jag brukar använda mig av färgen då
49 Beach Tan. Den här borsten då, Face Perfector Brush, som ni ser här. Den brukar jag använda till bronzer, perfekt till det. Och alltså, vill man ha en fin, varm bronzer som är till ett bra pris, de har fina undertoner, absolut inte det bästa färgutbudet, går ju inte till mycket mörkare än mig. Så mediumtoner absolut, men ingenting i närheten av mörkt, tyvärr. Men som ni ser, alltså den är så, man behöver inte tänka, den är så lätt, man bara tut, klar. Och liksom, det finns ju en anledning till att den här har varit en bästsäljare och varit i deras sortiment så länge. Jag gillar ju när bronzerkärnan har lite glitter i sig, alltså bara så att man får ett skimmer på ansiktet, för att jag tycker att det är svårt att blanda ut när de blir för matta. Och den har ju det. Medium pigmentering, vilket jag gillar, för mycket tycker jag är jobbigt, för då måste man jobba ute, så här kan man bara inte tänka så mycket. Okej, sen kommer vi till en av mina favoritkategorier, rouge. Det här är deras Nature Enhanced Crème Rouge. De är så jävla fina. De kommer i 5 olika nyanser, bland annat den här som jag tänkte använda idag. Det här är då Orange Fire. Sen har de en som heter Coral Rose. Sen har de en som är typ naturligt rosig. Och sen har de en som är Garnet Red, som är lite röd. Men de har jättemånga fina nyanser. Så fin formula. Så enkel att använda. Den här kan ju se väldigt skrämmande ut, men den är väldigt lätt att få att fungera. Bara blanda ut. Jag brukar använda fingrarna för såna här krämprodukter där man jobbar på kanske lite mindre yta. Så typ rouge och highlighter tycker jag om att jobba med fingrarna. Som ni ser, lägger sig helt jämnt egentligen. För jag gillar ganska mycket rouge, men man kan ju ta lite mindre, till exempel. Man kan ju ta ännu mindre än så här, men jag gillar ju som sagt mycket, så jag kör på mycket. När den väl liksom är applicerad och utblandad så sitter den. Annars är den så fin. Sen vill jag bara nämna en annan rouge-favorit. Som jag inte tycker blir nämnd tillräckligt, och det är deras klassiska liksom puderrouge, Perfect Blush. Men den här färgen i Warm Nude, alltså som ni ser, det är inte en bronzer. Visa er, för att den har liksom en kall rosa underton. Här är en bronzer, här är den. Men den är inte heller liksom en rosa rouge, utan den är någonting lite mellan. Så den blir så jävla naturlig, den är så fin på så många hudtoner. Kan verkligen rekommendera den också. Som jag sa innan, jag gillar när liksom bronzers och rouger har lite medium pigmentering. Det får inte vara för mycket och inte för lite, för att det ska vara så lätt som möjligt att använda för så många som möjligt. Så då kör vi lite ögon. Och jag tycker att Isadora skiner i ögon- och läppkategorin. Det är där de är absolut bäst. De har ju sina såna här quartets. Det här är klassiken i Espresso, tror jag det heter. Nej, förlåt, Muddy Nudes är det här. Men de har en i Espresso som jag gillar också väldigt mycket. Nu vet, lite skimmer, lite matt, mörkt, ljust. Kan göra ett fint öga med den, otroliga. Sen har de ju de här. Single Power Eyeshadow, och där gillar jag ju deras glitter. Maggan snackade om de här i en av sina videos ganska nyligen, och jag bara, just det, shit, jag har typ glömt av att de finns. De är så jävla fina. Den tänkte jag använda idag, för jag har en liten barm rouge. Och sen har de den här också i Pearly Diamonds. Det är Peachy Diamonds och det är Pearly Diamonds. Så jag tänkte faktiskt inte ens använda mig av den här skuggan, för den är lite för kall för min look idag. Hade jag haft den lite varmare, men jag kunde inte hitta min varma version. Så jag tänkte faktiskt ta solpudret. Och sen då, än en gång, har de, nu tyvärr inte den här helt ren, har de fantastiska ögonskuggspenslar. Det här är deras eyeshadow blender. Och den är så jävla lätt att bara, kolla här. Nu har inte jag någon primer eller någonting på mig, för att när jag gör en sån här naturlig look så gillar jag att ha kvar mitt naturliga pigment. För det är så himla lätt att följa det när jag lägger skuggan så här, eller liksom solpudret. Och det som är så härligt liksom när man använder samma solpuder på ögat som man gör på ansiktet, det är ju att man får en så jävla naturlig look. Det känns, och allting smälter ihop så fint som ni ser. Det är liksom, it just makes sense. Så, och så upp. Så. Alltså, det ska inte vara mer komplicerat än sådär.
Sen så är de otroligt bra på eyeliners. Jag gillar deras, även de här som är en liten, nu ett flytande, klassisk förpackning. Men det här är de absolut bästa. Det här är deras Flex Tip Liner. Det här är i 81 matt black. Nu glömde jag ju faktiskt av att använda Peachy Diamonds, sorry. Backtrack. Nu ska ni se hur fin den här är. Alltså, den är så otrolig. Grejen är att den har typ inte, det är verkligen bara ett glitter. Den har liksom ingen typ, vad ska man säga, underfärg. Så den täcker liksom ingenting, utan den bara glimrar så jävla fint på locken. Otrolig. Jag har inte ens en primer på mig nu. Och kolla vad fint och naturligt det blev. Och liksom hur lätt den är att använda. Det är fan sinnessjukt faktiskt. Så, jag la bara det på hela locket där. Nu! Eyeliner. Ja, men den här är så jävla bra. När det kommer till sån här eyeliner så tycker jag att ett, det är viktigt hur mycket produkt man får ut. Jag ska göra en liten baby eyeliner nu, så ingenting speciellt. Det får inte komma ut för mycket. Den får inte vara torr, den får inte komma ut för lite. För att när den är torr och du går över linen så plockar den ibland upp det man redan har lagt och så bara blir det fel och jobbigt. Applikatorn är en perfekt längd. Produkten är en perfekt längd, så det är så himla lätt att liksom lägga den så här och stödja sig. De håller så jävla länge, jag har alltid mina, alltså länge. Men de är bara, de är bara perfekta. Nej, alltså det blir inte lättare än så här. Så är det bara. Okej. Jag ska börja mina fransar, sen kör vi mascara. Mina fransar är, jag vet inte om jag sa det i den förra YouTube-videon jag gjorde, men i sitt absolut värsta stadie. För att jag kör ju X-lash. Och jag hade lash lift för typ 6-7 veckor sedan gjorde jag det. Och nu är det liksom på sitt slut. Och jag tog en paus i X-lashandet efter jag gjorde lashliften. Så nu är jag någon sån här konstig stadie där liksom alla fransar bara faller av. Och sen har jag några så här enstaka kvar som är jättelånga. Som gör att det ser så himla ojämnt ut. Så lesson learned. Alltså om man gör en lashlift, fortsätt använda din X-lash och gör ingen paus. Eller din, ditt fransserum snarare. Okej, min absoluta favoritmascara. Gud, jag är så svettig just nu. Det är så varmt. Min absoluta favoritmascara är deras Build Up Mascara i vattenfast heter det. Och det är för att jag, när jag inte kör X-lash och inte har franslyft, så är mina fransar så jävla korta och stubbiga. Och den här borsten gör att de, direkt blir så här, nu som sagt, jävligt dålig fransdag, eller fransperiod. Men jag får volym, jag får ett lyft och jag får lite längd. Jag ska lägga in en bild eller en video eller någonting här där ni ser när jag har en bra fransdag, hur resultatet blir. Men sen är den ju också då vattenfast, vilket är ännu bättre för mina raka, stubbiga jävla fransar som bara vill ner. Den här håller hela dagen. Och jag fattar inte varför inte fler människor pratar om den. Jag vet att vissa inte gillar vattenfast mascara, men den finns ju i icke-vattenfast version också. Men så naturligt fint resultat jag får. Ser ni att de känns så här? Jag gillar inte när fransarna blir för separerade eller för klumpiga. Att det blir så här ett fluffigt, fint resultat. Okej, hörni, jag kom på att jag glömde av en ögonprodukt som jag måste hämta, som jag måste prata om igen. Deras eyeshadow stylers. Det här är alltså krämskuggor som kommer i såna här sticks. Det här är färgen Silver Highlight. Alltså ursäkta. Det här är färgen Lavender Vibe. Typ en lila. Det här är färgen, de har massa färger. Det här är färgen Peach Shimmer. Tänk att du ska ha lite här. Oh wow. Måste ha en spegel. Det var inte fult. Och sen har vi färgen här. Jag har, som sagt, det finns fler, men jag hittade bara de här fyra nu. Bronze Glow. Alltså vet du vad det bästa är med de här? Det finns så många dyra produkter.
i den här produktkategorin från andra märken. De är billiga. När du väl drar på dem, de sitter hela dagen, hela jävla kvällen. Okej, sista kategorin, läpp. Än en gång, som jag sa i början av videon, så skiner Isadora i läppkategorin, läppögon. De har en ny produkt som är min favorit, den ska ta sist och det är den jag ska använda idag. Jag ska nämna lite favorit som jag har. Deras läppglans är otroliga. Det här är Diamond Crush. Så jävla fint. Alltså typ en varm... Vi kanske ska testa den på slutet sen. En varm, glittrig saga. Så jävla fint. Typ grönt och rosa och blått glitter. Jag kan inte förklara den, den är alldeles otrolig. Sen har man de här klassiska läppstiften. Den här färgen är Soft Peach. Eller som ni ser så gillar jag lite varmare färger. Det här är liksom en perfekt nude på mig. Sen har vi då deras Velvet Comfort Liquid Lipsticks. Och de här är så otroliga. Nu har jag två färger som inte riktigt passar till min look idag. Men de har en i Nude Warm som har varit så fin. Men det är liksom flytande läppstift som... de är såna mossiga. Jag vet inte om ni ser det. De håller sig så mjuka på läpparna hela dagen. Sitter kvar. Torkar inte ner och blir så här. Ja, men ni vet. Att när man har flytande läppstift som blir så här torra liksom. Absolut inte. Tänk Dream Matte Mousse Foundation fast i en flytande läppstiftform. Sjuka. Sen då kommer de sista favoriterna här. Och det är deras nya Glossy Balm Hydrating Stylos. Det här är alltså läppbalms som har färg. Som är jättefina. Så de är väldigt bekväma för de känns som balms men de har färg. Och då har de liksom lite olika färger. De har Bare Beige, Pink Silk, Lovely Lavender, Sweet Peach och Rosewood. Och den här är liksom lite då mörkare, den här är lite varmare, väldigt rosa, väldigt ljus rosa och sen typ en brun nude. Jag tänkte använda mig av Sweet Peach för att matcha resten av värmen i ansiktet. Då ska ni se här, så här ser de ut. Så jävla fina. Och sen då. Så skön. På själva läppen. Blir liksom lite färg. Ah! Älskar. Så jävla bra nytt släpp. Okej, hörni. Det här blev the finished look. Jag är så nöjd. Det var mina favoriter. Jag länkar såklart allting nere i beskrivningen. Jag har adlinks, jag tjänar pengar på dem. Men om ni ändå ska shoppa, det blir samma pris för er, bara att jag tjänar lite pengar på det. Tack för att ni kollade, hoppas ni gillar den här videon. Vill ni ha en hårvideo, se till. Annars tänkte jag göra en empties-video där jag visar produkter som jag har använt upp helt enkelt. Puss på er.